Mikael Gustafsson har skrivit på för VSK Fotboll. Jag står här med sportsligt ansvarig Hadji Aslan. Vilken är din kommentar till värvningen? Det känns bra att Micke nu har skrivit på. Vi har ju fört diskussioner en längre tid nu och ledarteamet, ledarstaben har hela tiden varit tydliga med att de vill att vi ska knyta till oss Micke, och det känns skönt att vi har kunnat infria de förväntningarna. Berätta lite, varför är det här en bra värvning för VSK Fotboll? Det är en bra värvning på så vis att det är en spelare som vi ser möjligheter inför framtiden få. Och han kan fortsätta att utvecklas, och det är ett stort plus också att han är från närområdet. Köping, Kolsva, Arboga som vi brukar säga det. Just det området, KAK-regionen. Hur känns det att ha rekryterat en spelare därifrån? Det hör inte till vanligheterna på senare år. Vi har ju blivit mycket bättre på att scouta spelare i de regionerna. Vi har ju folk som hjälper oss och ger oss information, och vi har en kontakt med dem hela tiden, så det blir ju mycket enklare nu när man har personer att prata med som kan tipsa om spelare. Och diskussionerna med Micke, kan du berätta lite, hur har de varit? De har varit väldigt positiva. Det finns ju givetvis vissa saker som man ska ta hänsyn till när man ska värva en spelare som är utanför Västerås. Och vi har ju försökt att hjälpa honom på alla möjliga plan som går att hjälpa honom på för att kunna underlätta hans fotbollsspelande här i VSK Fotboll. Men det har varit väldigt positivt. Micke har verkligen visat att han vill komma till klubben. Hur viktigt är det för dig som sportsligt ansvarig? Nej, men det är viktigt inte bara för oss som mig som sportsligt ansvarig, utan för hela organisationen, att vi är attraktiva för spelare även utifrån. Och det är bara roligt att han har valt VSK Fotboll. Vad betyder det att utöka truppen då med en något äldre spelare? Micke är ju inte gammal, men det skiljer sig lite mot alla akademiledare som har flyttats upp. Givetvis, men det är ju den profilen vi jobbar utifrån, att vi ska ha unga spelare som är formbara. Att våra tränare kan ta tag i dem och utveckla dem på det vis vi vill att de ska spela fotboll i VSK Fotboll. Silly season är i full gång här i Sverige fortfarande. Hur ser den ut framöver för VSK Fotboll? Vad kan man förvänta sig? Ja, i dagsläget är det ganska långt för våran del, men det betyder inte att det skulle fortsätta att vara så i framtiden.